Hur stor andel i urvalet svarade ja här då? Då får vi titta på hur många som svarade ja. De var 85 stycken och hela urvalet då, eller här, de som tillfrågades, de är 250. Så jag får ta 85 delat med 250. 85 delat med 250, vad är det för någonting? Jo, det är 34. 0,34, det vill säga 34% svar. Det motsvarar 34%.